Den kommer, du firar. Tjena Madicke! Annars mår du? Ja. Nå, hur gick det i skolan? Kunde ni dina läxor? Får jag hänga den här på tork hos er? Visst, ta hit den bara. Har du lagt den här i blöt någonstans? I ån. Vad skulle det vara bra för? Tja. Förresten var det inte jag. Det var en pojke som slängde i den. Jaså? Vad var det för en jäkel? Han heter Rickard. Han går i min klass. Det var min fehund. Varför gjorde han det? För han är inte klok. Han tappade ut ett läckorn idag också. Och sen tog han av sig på mitt förklä. Titta här. Det var min konstig prisse. Hette han Rickard, sa du? Mm. Adicken, vet du vad jag tror? Jag tror att du ljuger. Det gör ju du också förresten. Alla de där spökena som du har berättat om. Inte finns de heller. Det är ju bara ljug. Gör de inte? Tänk att de gör det. Jag har du aldrig sett någon spöke? Nej, det är klart. För du är ju inte synsk. Men det är jag. Synsk? Vad är det för något? Jo, förstår du. Är man synsk, då ser man spöken och gastar. Där vanliga människor inte ser något alls. Är det sant? Jajamensan. Fast jag kanske också är synsk. Bara att jag aldrig har varit på något ställe där det finns spöken. Jag kunde ju ta med dig till kyrkogården och mörknat och pröva. Finns det spöken där? Om. Det står en tätt som sparrisar. Hela stim. Finns det inget annat ställe där de inte är så många? Är du feg? Nej, det är jag inte, men... Det är klart vi kan pröva i vårt brygghus. Där spökar det så in i Norden. Gör det? Ja, inte för jag tror det är mycket lönt. Men för alla en del, i natt kanske. Måste det vara på natten? Ja, vad tror du? Mitt på natten klockan 12. Den rätta spöktiden. Då kommer han. Spökgubben. Jag visste kringlarna. Vem är spökgubben? Shh! Det är en hemlighet. Oj. Men om du lovar inte säga något till en enda levandes människa, så ska jag berätta för dig.